Välkomna till aktiedagen 7 september. Hoppas att ni har kul och lär er massa saker, för det gör i alla fall jag. Och ni som sitter vid skärmarna där, om ni tycker att jag skulle vilja veta det där och det där, passa på att skicka in en smart fråga så tar vi upp de här och ställer till våra vd:ar. Nu tuffar vi på och vi säger varmt välkommen till Charlotte Fribert för Toleransia. Hej Charlotte. Hej, hej. Är det dags för mig att kicka igång? Ja, tack så mycket. Ja, Charlotte Fribert heter jag. Jag är vd för Toleransia som har sin verksamhet i Göteborg i biotekhuset i stan här. Vi utvecklar en helt ny typ av behandlingar för att kunna bota patienter som har olika typer av autoimmuna sjukdomar. Autoimmuna sjukdomar, vad är det för en sorts sjukdomar? Idag finns det ungefär ett 100-tal olika autoimmuna sjukdomar som man har identifierat. En del av dem är väldigt välkända men allmänheten, oftast beroende på att de är väldigt vanligt förekommande. Där hittar vi sjukdomar som till exempel typ 1-diabetes och reumatoid artrit och multipel skleros, man också kallar för MS. Men sen finns det också autoimmuna sjukdomar som är betydligt mindre välkända bland allmänheten. Och det beror oftast på att de är också mindre vanligt förekommande. Exempel där är sjukdomen myasthenia gravis och sjukdomen ankylosvaskulit. Och de här två autoimmuna sjukdomarna, det är de som Toleransia har valt att fokusera på initialt. Så vad är det då som händer när man får en autoimmun sjukdom? Vi har ju ett immunsystem som är där för att skydda oss mot främmande ämnen som till exempel bakterier och virus och nytillkomna cancerceller som vi inte vill ha i våra kroppar. Detta attackeras av immunsystemet så att vi skyddas mot det. Men ibland så gör immunsystemet lite fel och attackerar inte bara främmande ämnen utan börjar attackera även kroppsegna ämnen. Immunsystemet har plötsligt alltså blivit intolerant mot någon del av oss själva. Och det är det som är den autoimmuna sjukdomens grund. Det här är väldigt, väldigt vanligt förekommande sjukdomar. Bara i USA så lider så många som ungefär 24 miljoner människor av någon autoimmun sjukdom. Och det här är sjukdomar som har ett enormt stort medicinskt behov. Och det är på grund av att det finns inga botande behandlingar mot de här sjukdomarna idag. Utan patienter som lider av någon autoimmun sjukdom får förlita sig på läkemedel, behandlingar som bara tar hand om symptomen. Det innebär att de här behandlingarna med nödvändighet är livslånga, för så fort som patienterna avslutar sina behandlingar så kommer symptomen tillbaka som ett brev på posten och sjukdomarna inte botade. Och här kommer Toleransia in i bilden. Vi utvecklar som sagt nya behandlingar som är baserade på vår så kallade toleransteknologi. För att kunna bota patienter som har olika typer av autoimmun sjukdom. Vi har i dagsläget två olika program för två autoimmuna sjukdomar som jag nämnde tidigare. Som handlar om de autoimmuna sjukdomarna myasthenia gravis och ankylosvaskulit. Och jag kommer strax in på mer i detalj vad det här är för sjukdomar. Och vi har nyligen väldigt glädjande fått ett starkt engagemang. Från två stycken mycket välrenommerade och branschkunniga investerare. Fleri Invest och Nordic Tender på basen av de framgångarna som bolaget har rönt hittills. Och det är vi väldigt, väldigt glada för. Lite mer om Toleransias toleransteknologi då, för att ni ska förstå exakt vad det är vi utvecklar. I den autoimmuna sjukdomen så är det ju som jag just nämnde så att immunsystemet gör lite fel. Immunsystemet är uppbyggt av ett stort antal celler
däribland T-celler och B-celler, som många säkert har hört talas om. I den autoimmuna sjukdomen så bildas så kallade autoaggressiva T-celler som kommer att stimulera B-celler till att bilda antikroppar som kommer att verka mot ämnen som vi har i den egna kroppen och som vi absolut inte ska bilda antikroppar emot. När det här händer så uppstår den autoimmuna sjukdomen och personen som får den börjar må dåligt. Vad toleransia gör är att vi utvecklar så kallade tolerogener som ska inducera tolerans. Och de verkar på det sättet att de hämmar de autoaggressiva T-cellerna. Och då kan de inte längre stimulera B-celler så att det bildas antikroppar mot det kroppsegna ämnet. Då försvinner antikropparna och patienten med den autoimmuna sjukdomen blir hotad. De här tolerogenerna som vi utvecklar, de är sjukdomsspecifika och baserade på precis det ämnet som är under attack i den autoimmuna sjukdomen. Och det betyder att läkemedelskandidaterna kommer bara att påverka precis den delen av immunsystemet som vi har gått upp i fel. De kommer alltså inte vara så här ospecifika och slå brett mot hela immunsystemet som många eller de flesta av dagens utstående läkemedel gör. Vilket också leder till att med dagens behandlingar så får patienten inte bara symptomlindring utan också en rad oönskade biverkningar. Men toleransias läkemedelskandidater är alltså sjukdomsspecifika och verkar väldigt restriktivt på precis bara den delen av immunsystemet som gör fel. Och de här tolerogenerna som vi utvecklar, de har potential i ett flertal olika autoimmuna sjukdomar. Vi applicerar det idag på två olika sjukdomar och då kommer jag berätta lite mer i detalj om de här sjukdomarna. Vårt längst komna program riktar sig mot sjukdomen myasthenia gravis med en läkemedelskandidat som vi kallar för 12H. Myasthenia gravis är en kronisk progressiv nerv- och muskelsjukdom som leder till ökande muskelsvaghet och yttertrötthet. Och den här sjukdomen den kan vara allt ifrån väldigt mild till rent av livshotande. Den börjar väldigt ofta i kroppens allra minsta muskler och väldigt, väldigt vanligt förekommande är att den börjar i ögonlockets små muskler så att man inte längre kan hålla sina ögonlock uppe. Hängande ögonlock är alltså ett väldigt vanligt förekommande första symptom i sjukdomen. Och det här är då det så kallade milda stadiet. Men det kan ju vem som helst inse att även detta milda stadium innebär väldigt svårt lidande för patienten. Det är inte lätt att gå med hängande ögonlock och inte kunna hålla sina ögon öppna. Allt eftersom sjukdomen förvärras så sprider sig sjukdomen till större och större muskelgrupper. Från ögonen till käkarna, till halsen, till armarna och benen och slutligen till andningsmuskulaturen. Och det är i det här stadiet som sjukdomen blir livshotande. Sjukdomen beror på att immunsystemet felaktigt attackerar en receptor som sitter mellan våra nerver och muskler. När receptorn bryts ner så kommer signaler från nerven inte att kunna överföras på ett korrekt sätt till muskeln. Och därför kommer muskeln inte kunna att dra sig samman så som den ska för att man ska kunna använda sina muskler på ett korrekt sätt. Och därför får man den här muskelsvagheten. Sjukdomen förekommer hos ungefär 200 000 patienter i Europa och USA tillsammans. Och det är alltså en sjukdom med väldigt, väldigt stort medicinskt behov. I följd av att det bara finns symptomlindrande behandling idag. Och att det alltså inte finns någon botande behandling. Marknaden är växande. Och sjukdomen är en så kallad orphan-sjukdom, alltså en sällsynt sjukdom. Och för läkemedel som man utvecklar mot sällsynta sjukdomar så kan man ofta få så kallad premiumprissättning. På basen av det så beräknar vi att vi skulle kunna uppnå en peak sale för läkemedelskandidaten 12H mot myasthenia gravis på cirka 1,2 miljarder i US dollars.
Vi har naturligtvis noggrant utvärderat effekten av behandling med 12-2. Det har vi gjort i en robust djurmodell för sjukdomen myasthenia gravis. Och där har vi kikat på behandling i olika doser och vid olika tillfällen under sjukdomsutvecklingen. Och där har vi sett att vi kan för varje tid i utvecklingen av sjukdomen hitta en dos som verkar vara botande mot sjukdomen. Vare sig vi handlar tidigt eller lite senare i utvecklingsförloppet eller riktigt sent i utvecklingsförloppet. Vi har också tittat på det här på lite mer molekylär nivå och naturligtvis tittat på vad som händer med utvecklingen av antikroppar. Eftersom jag sa tidigare att en grund till sjukdomen är att immunsystemet triggar igång utvecklingen av antikroppar mot kroppseget ämne. Och i fallet myasthenia gravis så riktar sig då antikropparna mot en receptor som kallas för acetylcholinreceptorn. Och då har vi sett att vid behandling med 12-2 så kommer djuren inte att utveckla de här antikropparna. Som följer på det så kommer heller inte acetylcholinreceptorerna att brytas ner, utan de välbehandlade djuren kommer att ha nivåer av den här receptorn som är ungefär likvärdiga med friska djur. Och som följer på det så kommer inte djurens muskelstyrka att försämras, utan de behåller samma muskelstyrka som friska djur har. Vi har också jämfört effekten av 12-2 med effekten av ett vanligt förekommande läkemedel som man använder mot myasthenia gravis idag. Och där har vi sett att om vi använder samma behandlingsperiod för 12-2 och det läkemedel som finns på marknaden idag, metylprednisolon, så kommer dagens läkemedel att fungera så länge man behandlar med det. Men när man tar bort det så kommer sjukdomssymptomen tillbaka och djuren kommer att bli ungefär lika sjuka som de som är helt obehandlade. Det ser vi i den röda kurvan, som jämförs med den svarta kurvan som är djur som är obehandlade. Däremot den gröna kurvan visar djur som har fått behandling under samma korta period. Och där ser vi att behandlingen är långtidsverkande eller rent av botande för djur. Det räcker dock inte att bara titta på hur effektivt ett läkemedel verkar vara innan man utvärderar det i kliniska prövningar, utan man måste också titta väldigt noggrant på läkemedels säkerhet. Och det har vi gjort i ett antal studier. Vi har gjort 3 olika typer av studier och i ingen av de här studierna har vi hittat något oönskat säkerhetsfarmakologiskt tecken som inte ska vara där. Utan så här långt så ser läkemedlet väldigt, väldigt säkert ut att använda. Vi håller just nu på att planera för en så kallad GLP-toxikologisk studie. Och det är den regulatoriska studien som man måste genomföra innan man på basen av att studien ser bra ut kan få lov att gå in i kliniska prövningar i människan. Jämte planeringen av den här GLP-toxikologiska studien så har vi väldigt, väldigt stort fokus just nu på att skala upp tillverkningsprocessen för vår läkemedelskandidat. Det gäller alltså att gå från tillverkning i liten skala i vårt eget land till tillverkning i industriell skala hos en kontraktstillverkare. Och det gör vi hos 3P Biopharmaceuticals som finns i Pamplona i Spanien. Och för er som följer oss så har ni sett att vi under våren och sommaren har kunnat meddela att varje steg i uppskalningen hittills har fallit väldigt väl ut. Vi har kunnat gå i produktion från 2-liters skala till 10-liters skala till 100-liters skala och nu i somras till 1000-liters skala med mycket lovande resultat. Så långt ser det bra ut. Vi har ett antal steg framför oss nu innan vi är helt klara. Och det jobbar vi med full fokus på just nu. Vi har också säkrat en hel del IP-rättigheter för läkemedelskandidaten 12-2. Vi har fått så kallad orphan drug designation både i Europa och i USA. Det är en designation som man kan få för läkemedelskandidater som man utvecklar mot
så kallade orphan-sjukdomar eller då sällsynta sjukdomar. Och det är väldigt, väldigt angenämt att ha en sådan designation för att det ger marknadsexklusivitet den dagen man kommer till marknaden på 7 respektive 10 år i USA respektive Europa. Och det ger också möjlighet att få lite utökad assistans från de regulatoriska myndigheterna och vissa skattelättnader. Sen har vi också ansökt om patent för den unika produktionsprocessen. Och där har vi ett prioritetsdatum från den 7 juni i år. Vilket gör att om patentet godkänns så får det en löptid om 20 år och räcker alltså till år 2041. Så riktigt lång löptid där. Så, jämte läkemedelskandidaten 12-2 mot myasthenia gravis så utvecklar vi läkemedelskandidaten 12-3 mot ankarvaskulit. Ankarvaskulit är också en kronisk progressiv autoimmun sjukdom. Denna slår mot våra blodkärl och leder till skador i många, många olika organ eftersom vi har blodkärl i alla våra organ. Framförallt skadas de viktiga organen njurar och lungor. Och den här sjukdomen kan också vara allt från mild till rent av livshotande. I den här sjukdomen så attackerar immunsystemet felaktigt en viss typ av celler som vi har i våra blodkärl som leder till att man får en okontrollerad aktivering. Och det leder till att man får inflammation och skador på blodkärlen då, i väldigt många olika organ i kroppen. Den här sjukdomen finns hos ungefär 115 000 människor i Europa och USA och har också ett oerhört stort medicinskt behov. Och återigen följer att det inte finns några botande behandlingar utan bara symptomlindring att tillgå. Och marknaden växer. Eftersom det är en orphan-sjukdom, en sällsynt sjukdom, så kan man återigen få premiumprissättningar. På basen av det så beräknar vi att vi skulle kunna nå en peak sale på 12-3 mot ankarvaskulit. På omkring en halv miljard US dollars. Lite positiva data kring 12-3. Vi har då kunnat ta fram 12-3 i labbskala. Och vi har etablerat en väldigt robust tumormodell i vilken vi just nu håller på att utvärdera den här läkemedelskandidaten för att kunna nå proof of principle. Och sen beräknar vi att vi ska kunna få orphan drug designation även för 12-3, både i Europa och USA. Och vi har redan ansökt om ett produktpatent för 12-3 med ansökningsdatumen i juni i år. Vilket gör att med löptid om 20 år för patentet godkänns så räcker det till 2041. Lång löptid även där alltså. Så sammantaget, vi utvecklar alltså läkemedelskandidaterna 12-2 och 12-3 parallellt. 12-2 har vi utvecklat längst hittills, så det ligger steget före 12-3. Av alla punkterna som nämns här i vårt utvecklingsprogram och Next Milestone så är det många som vi redan har påbörjat och är nästan färdiga med. För 12-2s del så har vi högt fokus på tillverkningen samtidigt som vi tar fram det säkerhets- och toxikologistudieprogrammet och det kliniska programmet för att sedan kunna gå in i kliniska prövningar i människan. Vad gäller 12-3 så har vi producerat det och vi utvärderar det just nu i våra robusta djurmodeller för ankarvaskulit. Och där har vi också sökt produkt. Patent. Och sen är tanken att när 12-3 går in i preklinisk utveckling, då kommer 12-2 att gå in i kliniska prövningar, så kallade fas 1-2A-prövningar. Det innebär att vi går inte in i friska frivilliga till att börja med, utan vi går direkt in i patienter och därmed kan vi korta utvecklingstiden ganska väsentligt. För att finansiera de här två programmen så har vi två stycken finansieringsaktiviteter på gång. Vi har ett optionsprogram som kan inbringa knappt 29 miljoner kronor. I det här optionsprogrammet så ger en option av serien TO3 innehavaren rätt att teckna sig för en ny aktie i bolaget. Teckningskursen är 1,14 kronor. Det här är ett pågående program. Det började den 1 september och det löper till den 15 september.
Och sista dagen för handel, det är den 13 september. Sen har vi också en riktad emission som kan inbringa upp till 42 miljoner kronor. Och den kommer att gå igenom via en extra bolagsstämma den 16 september. Och den här extra bolagsstämman håller vi för att besluta om den riktade emissionen som riktar sig till de två investerarna Fleri Invest och Nordic Tender, som jag nämnde tidigare. Och där är aktiekursen 1,32 kronor. Och den extra stämman kommer också att rösta för en ny styrelsemedlem, Thomas Eldred, som idag leder Fleri Invest. Och syftet med den här riktade emissionen, det är att få in utökat kapital för ett utökat kliniskt prövningsprogram, för vilket vi vill kunna öka tempot och den kommersiella potentialen för läkemedelskandidaten 12-2. Så summa summarum, Toleransia, vi har ett innovativt, en innovativ toleransteknologiplattform med potential i många olika autoimmuna sjukdomar och potentiellt botande effekt. Vi har fokus på orfansjukdomar med båda våra läkemedelskandidater som vi utvecklar för autoimmuna sjukdomar, myasthenia gravis och ankarvaskulit. Och där vi har fått orphan drug designation för den första läkemedelskandidaten 12-2. Båda sjukdomarna har ett väldigt, väldigt stort medicinskt behov och en stor marknadspotential, och för de två läkemedelskandidaterna räknar vi med att kunna nå peak sales om en dryg respektive en halv miljard US dollars. Och vi har ett väldigt, väldigt erfaret team som jobbar med att se till att det här programmet blir framgångsrikt, kommer in i klinik, når marknaden och patienterna. Jag jobbar idag jämte Björn Lövenadler, bolagets chief business officer, Vida Wendel Hansen, bolagets chief medical officer, och David Wallund, bolagets chief financial officer. Och sen har vi en väldigt, väldigt stark styrelse med experter inom precis det fältet där vi verkar. Jämte oss har vi nyligen tillsatt Clinical Advisory Board med experter inom autoimmun sjukdom, orphan sjukdomar och mer specifikt också myasthenia gravis, som är det programmet som närmar sig klinik med stormsteg nu. Och utanför det, tillägg till det, en stor mängd andra experter som vi tillkallar från tid till annan, som finns både i Sverige, ute i Europa och i resten av världen. Och med det sagt så finns Toleransia absolut inte bara med verksamhet här i Göteborg, utan även ute i Sverige och i hela världen. Och med det så vill jag tacka för mig och för er uppmärksamhet. Och tar gärna emot frågor. Tack så jättemycket, Charlotte. Skulle vi kunna börja lite grann, om du ville liksom öka min och kanske tittarnas kunskaper om sjukdomen med myasthenia gravis. Hur pass allvarligt är det här? Tycker, finns det, går det att leva som vanligt, eller och finns det risk att man dör av sjukdomen, och i vilken grad finns den risken? Ja, som jag nämnde, när jag går gärna in på det lite mer detalj. Sjukdomen kan vara allt ifrån väldigt mild, alltså mild på det sättet att man kan fortsätta att fungera, till rent av utsopande. Och i det milda stadiet då, så är det små muskelgrupper i kroppen som drabbas. Men eftersom de små muskelgrupperna tenderar att sitta i vävnader som är väldigt, väldigt viktiga för oss, så blir ju även det milda stadiet väldigt svårt för den drabbade patienten. De här patienterna, även i det stadiet där bara ögonlocken är drabbade, kommer att tala om ett stort lidande. Det är svårt att utföra ett dagligt arbete med hängande ögon. Man kan bara tänka sig att det blir svårt att skriva, läsa, samtala, allt sådant. Ja, verkligen.
För de här 1,2 miljarder US dollar som ni ser som er marknadspotential. Hur kommer man fram till den siffran? Jag kanske inte var tillräckligt uppmärksam där, men hur är det de allvarligast drabbade patienterna som ni har räknat in där? Eller hur benägna kommer folk med sjukdomen i en mildare form vara? Är de med i den här siffran 1,2 miljarder dollar? Vi räknar i dagsläget inte med de allra mildaste och inte de allra svåraste, utan vi räknar med en patientgrupp som inbegriper de som kallas för måttlig till svår sjukdom. Så det är en stor andel av alla mesenos patienter som vi riktar oss till i ett första läge. Ja, okej. Och du beskriver att till skillnad från de terapier som finns idag som behandlar sjukdomseffekterna, så behandlar ni det felriktade immunsvaret, så att ni går till botten med och behandlar själva orsaken då. Men hur pass troligt är det att man inte nöjer sig med att bara behandla effekten av den? Vilka vinster gör man av att behandla grundroten till det onda, så att säga? Ja, dels om man bara behandlar symptomen så får man ju inte man behandlar dem till en viss del, så att säga, men vissa symptom kvarstår, man kommer inte fullt ut. Dessutom så handlar det om att de här läkemedlen behöver man ta livslångt, många av dem behöver man ta flera gånger om dagen, vilket är mödosamt för patienterna. Och i tillägg till att du behöver ta dem flera gånger om dagen och de tar inte fullt ut hand om dina symptom, så ger de dig dessutom ganska svåra biverkningar många gånger. Okay. Just det. Till exempel de här läkemedlen som slår brett över immunsystemet, de kommer inte bara att trycka ner den delen av immunsystemet som felaktigt angriper dina egna vävnader, utan den kommer också trycka ner den delen av immunsystemet som vi ska ha där. De ska skydda oss mot infektioner och cancer, vilket gör att du blir mer benägen att få infektionssjukdomar och mer benägen att kanske utveckla cancer också. Så att det är många saker som inte riktigt fullt ut fungerar så väl som det borde med dagens utstående läkemedel. Tack. Och med de här tolerogenerna då, som vi utvecklar, om vi tänker att de är botande, då försvinner symptomen helt. Du behöver inte livslångt ta läkemedel och du behöver inte lida av alla de här ovälkomna biverkningarna. Mm. Det är många plus. Har ni någon uppfattning om kostnadsspannet, vad det kan tänkas landa i? För den enskilda patienten? Ja, jag tänkte mer på intäkterna för er, så att säga. För att jag antar att det här är tänkt att vara ett subventionerat läkemedel, men vad, jag menar, just om det är bara engångsgrej, ni har inga uppföljande, ni kan inte sälja på kunden, utan det är en engångsföreteelse. Så att jag antar att man vill ha ett ganska högt pris. Finns det någon, går det att resonera någonting kring prissättningen? Ja, vi har satt ett pris idag på 40 000 US dollar för behandling av en patient. Och då är det en behandling som, så som det är tänkt nu. Vi håller på att titta noggrant på exakt hur det ska se ut. Men ungefär 10 behandlingstillfällen under en kort tid, i princip 10 behandlingar på varandra följande dagar, så en 10-dagars period. Och det skulle kosta 40 000 US dollars för en sån behandling som då skulle vara botande. I det fall man skulle behöva påfyllas behandling efter något år eller några år, i det fallet så skulle det återigen vara fråga om en 40 000 US dollars behandling. Mm. Det här ska sägas att det här är beräkningar som vi gör nu när vi befinner oss i ganska tidig fas av utvecklingen av läkemedlet. Och det här är ju beräkningar som vi behöver återkomma till regelbundet under läkemedelsutvecklingens gång för att komma till den precisa siffran i slutändan. Men det kan också läggas till, om jag får svara ytterligare, att det här prislappen på 40 000 US dollar ligger ganska modest i förhållande till
de prissättningarna som man ser för andra liknande läkemedel i orphan-segmentet ibland. Så att, vi har inte lagt oss skyhögt. Okej. Okay. Jag menar inte att stressa dig där när du såg att jag försökte avbryta dig. Men jag tänkte bara att det vore kul att få hinna med någon mer fråga här när tiden egentligen är ute. Ni har ju fått in massa pengar då från Flurry Invest och Nordic Tender. Och vad innebär det för er tillväxttakten? Det innebär mycket. Mm. Vi håller på att titta på det i detalj, men syftet med detta är att verkligen kunna öka tempot i utvecklingen och framförallt i det då kliniska prövningsprogrammet för läkemedelskandidaten 12-2. Så det här är väldigt, väldigt välkommet finansiellt tillskott för Toleransia och för utvecklingen av den här läkemedelskandidaten mot. Sen får ni ju, så det lutar i alla fall åt att ni får in Thomas Eldred som kommer från Flurry Invest in i styrelsen då, som du nämnde. Han är ju Recipharms grundare. Har du fått någon feeling för vad han har för agenda eller vad han vill tillföra bolaget? Kommer det bli någon skillnad tror du om han hoppar in där och, runt bordet? Ja, han kommer ju med enorm branschkunnighet, ett enormt nätverk. Och jag tror att han siktar på att bygga det här bolaget till ett riktigt solitt bolag med stor kommersiell potential. Exakt hur han tänker sig att han ska hjälpa oss med detta, det vet jag inte ännu. Vi får vänta med de detaljdiskussionerna tills han är ombord. Men det råder ju ingen tvekan om att han är skulle vara ett riktigt bra tillskott till vår styrelse och till bolaget. Med all den erfarenhet och det stora nätverk som han sitter på. Okej. Okay. Det låter ju väldigt lovande måste jag säga. Eller intressant och kul att vara med. Du har ju suttit som vd i 6 år nu. Och det här måste väl vara en... Ja, det låter som att ni är lite grann på G nu. Absolut. Vi är starka just nu. Och vi tänker oss att vi ska bara bli ännu starkare. Mm. Men jag får lycka till så jättemycket och se fram emot att ta del av er fortsatta utveckling. Tack så jättemycket. Tack för att jag fick vara med idag. Tack Charlotte.